Arga Simon stod fan och gått till final. Hon var bäst. Det var så. Arga Simon. Hon var bäst. Hon skulle fan och gått till final. Men de bra låtarna går inte till final. Det är det som är problemet i Melodifestivalen. Melodifestivalen var med bättre förr i tiden på 70-talet. Och nu är det bara skit! Så här tycker jag om Melodifestivalen. Så här tycker jag om Melodifestivalen. Så här tycker jag om Melodifestivalen. Så här. Oj! Oj! Oj, det snöar, titta, det snöar. Oj, det snöar, titta. Oj, hurra. Titta, det snöar, snöar. Oj, det är mycket snöboll. Titta här. Kolla, jag har gjort. Kolla, jag har gjort en snöboll. Jävla skit. Jävla skit. Arga Simon, ni var ju bäst. Ni skulle ha gått till final. Svenska folket, hur i helvete tänker ni med? Hur i helvete tänker ni med? Va? Va? Helvete! Svenska folket, varför röstar ni inte på Arja? Hon skulle ha vunnit. Hon är ju bäst! Hon skulle ha vunnit! Så är det bara. Arja, du skulle ha gått till final. Du var bäst. Svenska folket, vad fan röstar ni med? Ni röstar med röven. Bup, bup. Jag blir så ledsen. Jag är så arg. Jag vill. Arga Simon, ni var bäst. Ni skulle ha gått till final. Eller till andra chans. Men vad går istället? Jo, någon jävla skit! Arga Simon, ni var bäst. Du var den bäst. De andra amatörerna! De är skit! Jag är så arg! Du visade att du är bäst. Du visade de andra amatörerna att du är bäst! De andra! Du är bäst, de andra som tävlar in. De var skit! Du är där i alla fall. Du, Arja Simona, ni är bäst. Du sjunger bäst. De andra som tävlar detta, de sjunger lika bra. Som detta här djuret. Arja Simona, du är bäst. Du sjunger som man ska göra. De andra som tävlade, ni sjunger lika bra som ett sånt här djur. Ja, visst ni vad detta här är för något djur? Ha, är det lik? Haha. Jag blir så jävla galen. Jag vet att jag säger mig att så det vunnit. Ah!